Tack Kalle. Ja, då var det dags för lucköppning. Britt väljer luckan mellan 1 och 9, är du snäll? Okej. Okay. Och har du tur nu kan det bli en lyxkryssning, förstår du? Oh. Så det gäller att välja rätt. Får jag be om ett svar, tror du? Varsågod. Då tar jag lucka nummer 5, tack. Nummer 5? Då öppnar jag lucka nummer 5. Mm. Nej, tyvärr. Det blev ingen kryssning. Det blev badsalt. Nej, inte badsalt. Hoppas du är nöjd ändå. Nej, jag är inte där. Jag förstår att du är besviken, men det är spelets regler. Spelets regler, säger du. Men som programledare är det ju nästan din skyldighet att dubbelkolla med mig om är det lucka nummer 5 du vill ha. Ja, men jag gjorde det. Jag förstår att du är besviken. Så jag kanske kan få förklara hur jag menar. Ja, men spelets regler är såna. Alltså, jag skulle säga så här. Jag åkte ändå från Lidköping och hit för badsalt och en handduk. Hur kul är det?